Han sa det att var går gränsen när vi ska få fiske eller få skjuta säl? Mm. Ja, det är 10 000 fick det ju fram till slut. Då var det möjlighet att få. Och det var ju uppe i 30 eller 40 000 då. Redan då? Ja, nej, vi var i alla fall över 30 000 då. Och, så att, och sen hade ju ökat ytterligare. Sen, jag hade ungefär 40 000 räknade med Österfolk. Så nu är det ju verkligen inne på att vi vill ha allmän jakt på säl. Det tror jag blir. Och det kom, ja, kan hända. Jag vet inte. Jag skulle ju vilja ha så, så att vi fick komma in på, fågel, eller på sälskyddsområdena. Ett misstag under året när sälen här... kom igång med och ja, etablera sig riktigt, och för det har han ju gjort nu. Sälen har ju återhämtat sig. Det är ju det som har varit i dämman, att vi inte får gå in på sälskyddsområden och skjuta någon. Det är ju på flera ställen. Och det här som de har i Östergötland, det är ju för helvetes område så stort det är. Det går ju inte att få fri jakt helt och hållet. För jag menar, då är det frågan om hur räknar du fri jakt, ja. Men jag menar, som vid fiske exempelvis, du, om du är yrkesfiskare och lever på fiske, så visst det fanns inte, ska du ha rätt att skjuta en säl där du har ditt fiske. Och du måste ju hålla undan den som verkligen ger sig på redskapen. För har de väl börjat och gett sig på redskap så jävla, men då håller de bara på och fortsätter till det området. För de har så lätt att hitta och veta precis var redskapen finns. Då var det skottpengar på sälar. Då var det ju för fan 30 kronor, 35 till och med. Och det slängdes väl ingenting? Nej, det slängdes inte. Och det, huvudena på sälen kokte de förut i en gammal järngryte. Och det använde de som mat åt hönsen. Mycket förr. Det har vi gjort här också. Och de plockade så väl reda på all köttbete som fanns på huvudet. Utan sälar. Okay. Nej, sen har du ju sälskinna, det var ju värdefullt för också. Det måste vara någonting om, med maten, för att de har inte den kvaliteten på tråne, alltså fläsk, ja, trånet som... De är magrare. Ja, det är de. Mycket magrare. Hur ser du det då? Jag ser på tjockleken på späcket. De sitter innanför skinnet. Det är ju avsevärt mycket mindre nu än mot vad det var förr.
Det var ju i fjol. Då hade ni ju en ja, 5 mm tjockt späck. Det var 5 cm. Ja, 5 cm just det. Det var ju vanligt att de hade den tjockleken. Vad är det idag då? Idag, vi har ju som här idag 2-3 cm kött. Och det tror du är matbrist? Ja, någonting är det i alla fall. Men det duger mycket bra till bland i rödfärg och andra färger och smörja med den. Hur mycket sältron kokar man på den här förr i tiden? Ja, det vet jag fasiken. Ja, de hade nog en hel del tran. De kokte nog, för de kokte ju prigg också. Och så det var ju sånt. Och den ger ju mindre, för den är ju fasen, en droppe gör ju bara varje prigg. Så det blir inte mycket. Men det var någonting de hade. Och det använde de ju som oljor till lampor. Lyslampor och sånt.